Tjena, tjena, tjena. Nu är det lite Big Brother information. De skulle in i huset idag klockan 16.00. Lenny, Jazz, Martin, Alex, Lisa Glasman, Anty. I alla fall, idag är det väl inställt på grund av en incident igår där Jazz, Martin, Jazz och Alex hade någon live med Mergim och sen skrev någon så här i chatten, det var nog Alex brorsa då, Yannick. Ingen pratar om tjockisen Amelia, säger han då. Jävligt moget för att vara en 32-årig man. Och om du har beef med henne, prata med henne, men alltså att kräcka ut sig så i en chatt framför så många personer och på ett konto som man delar med sin bror, oavsett om man ser jankan efteråt, alltså vad är det för mening att skriva en sån kommentar? Det är bara så lågt och dumt. Och nu har Yannick förstört för allihopa. Men jag tycker så här att Big Brother borde sända in Glasman, Lisa, Anty och Lenny, för de har inte varit inblandade i skiten. De har ingenting med det här att göra. Så att kollektiv bestraffning, Big Brother, vad i helvete håller ni på med? Men ja, det är inte långt till måndag. Det är torsdag idag, så det är fredag, lördag, söndag, måndag. Men måndag kan man inte säga som en riktig dag. Det är bara, då går de bara in i huset, kanske dricker lite bubbel, sen sover. Så det är bara lite, alltså det är inte en hel dag. På tisdag börjar allvaret liksom. Och jag längtar som fan. Alltså Big Brother är ett så jävla speciellt program, alltså tv-program. Alltså det är helt sjukt. Det är liksom, det känns lite att säga det, men alltså det sjukaste programmet någonsin. Alltså det är så att man blir så inne i programmet när man följer 24/7. Kollar man bara på avsnitten, alltså på TV7, då är det helt värdelöst. De klipper bara ihop, alltså att det ska vara drama och grejer, så att det ska locka fler tittare. Men om ni inte redan skaffat 24/7 live C-more, så gör det nu. Alltså av deltagarna jag sett, så tror jag att den här säsongen kommer bli skönare och mindre skrikerier och grejer. Hoppas jag verkligen. Men ja. De har bara läckt tre deltagare än, och det är Joel, Judith och Therese. Ännu. Men ja, alltså de kommer ju läcka eller lämna ut deltagarna så småningom. Det är ju fan torsdag idag, så att ja, det finns ju en trailer man kan se, så att som man ser ansiktena, men inte på alla liksom. Men ja, det ska bli jävligt nice. 100 dagar ett fucking hus. Jag sökte, men jag kom inte med. Så jag hoppas att de har en till säsong nästa år.